Välkomna tillbaka! I den här layoutmodellen ska vi använda oss av något som kallas för en wrap panel. En wrap panel är väldigt liknande en stack panel. Det finns en skillnad mellan en stack panel. Ni vet, stack panel, det var den där vi helt enkelt staplar saker och ting på varandra eller bredvid varandra. I en wrap panel så, om ni inte får plats på höjden, så att vi staplar många objekt på höjden så att det helt enkelt tar slut. Vårt grid är inte större, så att säga. Det som händer då är att vi tar och skapar oss en ny kolumn, så att säga, och så fyller vi på den nya kolumnen med våra nya objekt. Så antingen så kan vi då skapa oss nya kolumner, så att säga, och lägga saker och ting i nya kolumner, eller så kan vi skapa oss nya rader och lägga saker och ting på nya rader. Allt beroende på om vi säger att orientation på det hela är rader eller kolumner, så att säga. Vi använder wrap panel för att skapa oss en ganska så dynamisk layout. En wrap panel är jättepraktiskt om man inte riktigt vet hur många objekt som det kommer att finnas. Så att göra en sökning ur en databas för att få fram saker och ting. Du vet ju inte hur många svar du kommer att få, kanske. Och då är wrap panel jättebra, därför att den växer med uppgiften, skulle man kunna säga. Så, wrap panel är bra därför att om vi inte vet hur mycket som vi behöver visa upp, så kommer wrap panel att liksom lösa det åt oss genom att skapa nya rader eller nya kolumner. Och det är i princip den enda kontrollen vi har på det. Vi kan inte göra mycket mer än att bara berätta var någonstans. Eller vi kan inte göra så mycket mer än att bara radda upp nya saker, så att säga. Vi kan inte ge någon direkt kontroll över var vi ska ha saker och ting. Det blir klarare när vi ser det hela, tror jag. Så dags att fyra igång sin Visual Studio igen. Skapa oss ett nytt projekt. Silverlight-projekt under Visual C Sharp som vanligt. Och en Silverlight application. Vi kallar den här application för Wrap Panel. Och okej igen. Nu ska vi göra någonting lite annorlunda, därför att jag ställer muspekaren där, det vill säga före första raden. Jag tar och gör en ny rad och ställer muspekaren där. Wrap panel är nämligen inget som finns med som standard i de här namespaces som vi har listat upp här. Wrap panel ingår nämligen inte riktigt som standard där, så det vi gör är att vi går till vår toolbox. Och i vår toolbox så har vi då massvis med olika komponenter. Längst ner i den här listan har vi en komponent som heter Wrap Panel. För att ge programmet stöd åt den här Wrap Panel så dubbelklickar vi på Wrap Panel. För vi dubbelklickar på Wrap Panel, om det inte finns något som heter Wrap Panel i den där listan, om ni inte har alls så många olika objekt i den här listan. Om ni ser på mig så har jag jättemånga objekt i min lista. Om ni inte har det, då beror det sig på att ni inte ännu har installerat det här Silverlight toolkitet. Så det första ni gör är att surfa i sådana fall till silverlight.codeplex.com och därifrån ladda hem det här namespacet och installera det där toolkitet. Jag dubbelklickar på Wrap Panel. Och vi ser att nu har det hänt en del saker här i bakgrunden. Jag har fått mig ett Controls Toolkit som går till, om vi scrollar lite grann där, som går till System Windows Controls Toolkit. Och där har jag fått mig en Wrap Panel. Här har vi dessutom fått en stycke kod. Den där stycken kod tar jag och flyttar lite grann på. Lägger där någonstans. Det är i denna Wrap Panel nämligen som vi ska göra en del saker.
Sådär. Återigen då så tycker jag det blir ganska mycket text om vi avslutar det på det där sättet. Så istället så väljer jag att avsluta min wrap panel med en slash på slutet där i vanlig ordning. Vi har ju ett grid här va? Ett layout rot grid och det jag vill göra är att jag vill skapa mig kolumner eller förlåt, jag vill skapa mig rader i det här exemplet. Och det jag gör är att i min grid skapa mig en row definition. Där och i min row definition så vill jag skapa mig en liten rad här. Säg att den är 50 hög. Så har vi nu skapat oss en rad i det där och nu vill jag då sätta igång och göra så att säga. Så det jag vill göra här är en knapp och när du trycker på den här knappen så ska det då läggas till ett objekt. Vi kallar vår, vi går in i vår controls wrap panel objekt här för det vi vill göra är att lägga till ett namn på den. Vi kallar den för X och ger den namnet wrap panel. Där. Och sen så berättar vi även en orientation på det här. Och orientation berättar på vilket sätt som den här wrap panel ska växa. Så, dags att hitta på en knapp. Vi gör oss en button som har ett namn. Name är lika med, vi kallar den för add item. Vår knapp ska ha en action när vi klickar på den. Vi säger klick och säger new event handle. Och det vi gör är att vi kallar en för nu ska vi göra en händelsehanterare. När vi trycker på den här knappen då ska det hända någonting. Och det som ska hända är att vi ska skapa oss en rektangel och placera på vårt grid. Vi kommer till hur vi gör den där eventen alldeles strax, men låt oss än så länge säga att vi kallar den för add item klick. Och sen så löser vi resten om en liten stund. Vad ska stå på knappen? Vi säger add, eller vi kan ta på svenska. Lägg till ny knapp. Och sen får vi bestämma var någonstans vi ska placera den här. Vi säger att den ska vara i rad nummer ett eftersom vi bara har en rad i vårt grid. Här gjorde vi ju ett litet grid med en rad och det verkar ju lämpligt att lägga den i row nummer ett. Så där, vi har nu skapat oss en knapp. Den här knappen har en klickhändelse. Och den här klickhändelsen förhoppningsvis kan vi se till skapa nya rektanglar. Men vi ska göra en händelse som sagt. Och den här händelsen, den väljer jag att skriva i C-sharp. Så det jag gör är att jag tar och högerklickar på det här namnet. Add item klicknamnet. Jag högerklickar på den och säger Navigate to Event Handler. Då ser vi att vi har en fil öppnad åt oss som heter mainpage.xaml.cs. I den här funktionen skriver vi den händelsen som inträffar när man trycker. Vi ser att vi har ett namespace som heter wrap panel. Oj, har jag skrivit fel på wrap panel? Det borde varit wrap panel i alla fall. Jag har här en funktion som heter initialize components och sen så har jag fått mig en ny funktion som heter add item click. Den skickar med sändaren och routed event args till den här funktionen. Så det jag vill göra är att i den här funktionen add item click, det vill säga när man klickar på den, då vill jag skapa mig en ny rektangel. Vi skapar oss en ny rektangel och kallar den för new rect.
Rectangle new rect är lika med new rectangle. Vi ska sedan berätta hur stor den här ska vara. Vi säger new rectangle.width är lika med 50. New rect.height är lika med 50. New rect.margin. Jag vill ha en liten margin på den här. Och margin skriver med att säga så här. New rect.margin är lika med new. Man skapar någonting som heter ett thickness på den här. Och thickness ska vara 5. Så vi säger new rect margin är lika med new thickness 5. Då har vi skapat en margin runt den där. Och sen så vill vi fylla den här med någon slags färg också. Så vi säger new rect.fill är lika med new. Och det vi skapar oss är en så kallad solid color brush. Och den här solid color brush vill ha en färg. Och den färgen kallar vi för en color from RGB. From RGB vill veta tre saker. Den vill veta dels hur mycket alfa det ska vara på den. Och sen så vill den veta hur mycket av R, G och B det ska vara. Låt oss säga full alfa. Och inget av RGB. Exempelvis. Sen kan vi ändra den här färgen under det senare då. Nästan klara. För nu har vi då skapat oss rektangeln. Så steget vi behöver göra nu är att lägga till den. I wrap panel som det dessvärre heter. Wrap panel. Förlåt. Wrap panel. Children. Har det blivit något tokigt här? Jag får nog felsöka ett litet ögonblick. Ja, jag hittade felet. Det var en felstavning utav mig. Nu stämmer det i alla fall. Wrappanel.children. Och det vi gör är att vi kör en add. Och det vi addar är new rectangle. Alltså den rektangel som vi precis skapade här uppe. Den där rektangeln som ska vara 50 bred och hög och vara 000, det vill säga svart. Den tar vi och lägger till när vi klickar på det här. Vi hoppas på det bästa och provkör. Ctrl F5. Så där funkar ju strålande. Vi ser att längst ner i bilden har vi en knapp. Och så när vi trycker på den här så skapar vi oss här uppe i bilden en svart rektangel. Och eftersom detta är av typen wrap panel så trycker vi på den här flera gånger så skapar vi oss nya rektanglar varje gång vi trycker på den. Och just eftersom det är en wrap panel, om vi nu skapar en ny knapp så märker wrap panel att det är fullt i höjdled. Så det den gör är att den tar i nästa kolumn och fyller på. Så här kan vi då sitta och fylla på knappar tills dödagar om vi känner för det. Och på det sättet då så kan vi då skapa oss nya knappar med hjälp av en sån här händelse. Om vi nu inte riktigt gillar färgen svart, här har vi ju röd, grön och blå. Om vi vill skapa oss blå knappar så är vi 255 där och kör. Nu bör knapparna vi lägger till vara blåa istället. Vi provar. Fina blåa knappar får vi som rappar när wrap panel märker att det inte finns plats för nya objekt så att säga. Om vi önskar kan vi gå tillbaka till vår XAML-fil och till exempel säga att för vår grid så vill vi ha en viss färg eller något liknande. Vi ser bakgrundsfärgen, vad ska vi dra till med?
någon ljus färg. Light Coral, hur nu den ser ut. Ctrl F5 för att prova den färgen. Så ser den tydligen ut. Och skapar vi nya knappar på den där. Så, Wrap Panel är ett väldigt smidigt sätt att skapa en layout på om man kanske inte på förhand vet exakt hur många olika grejer som man kommer att ha. Och dags för er att testa Wrap Panel och sätta igång och koda det. Och sen så återkommer vi när ni har fixat färdigt det där. Och så ser vi den sista varianten av layoutmodell som heter Dock Panel. Men sätt igång och träna på Wrap Panel än så länge, så ses vi senare.